Höga Kusten Destinationsutveckling är ett kommunalt bolag som bildades våren 2014 och har som uppgift att främja den strategiska utvecklingen av besöksnäringen i destinationen. Vi är fyra kommuner som tillsammans jobbar för framtidens Höga Kusten. Härnösand, Kramfors, Sollefteå och Örnsköldsvik. Varför jobbar vi då tillsammans? Jo, ett samlat begrepp i besöksnäringsfrågor tjänar alla på. Kommunvis agerande splittrar bara kunderbjudandet. Våra besökare ser inte kommungränser och då ska inte heller vi begränsas av dem. Tillsammans är vi starkare. Den gemensamma målsättningen är att öka omsättningen inom besöksnäringen i Höga Kusten. Vilket i sin tur ska leda till 800 nya jobb fram till 2020. I och med bildandet av Höga Kusten destinationsutveckling har många bollar satts i rullning. En del frågor jobbar vi med kontinuerligt och annat kan mer liknas vid en projektinsats med tydlig början och slut. Våra resurser prioriteras till det som bidrar till vårt mål, 800 nya jobb. Här är ett axplock av vår verksamhet. Höga Kusten Destinationsutveckling jobbar med långsiktig strategisk utveckling och behöver en stark partner vid sin sida som samlar näring och knyter samman leverantör och slutkund. Där är Höga Kusten Turism vår viktiga medspelare under året har en utvecklingsprocess genomförts. En offensiv satsning står för dörren. En lika viktig fråga är hur vi möter våra besökare både fysiskt och digitalt. När kommunerna samverkar kring de strategiska frågorna och näringen kraftsamlar kring marknadsföring så behöver även kunden mötas av en samordnad turistservice i Höga Kusten. Därför arbetar vi nu för att anpassa vår service till framtidens behov. Vi ska finnas där vår besökare finns. På webben, i mobilen, på evenemangen, i behovsanpassade lokaler och hos våra medlemsföretag. Höga Kusten har som ambition att utvecklas till en destination med attraktionskraft i internationell klass. En viktig byggsten i det arbetet är att tillhandahålla verktyg för att vi tillsammans ska kunna erbjuda ett gott värdskap. Tillsammans med Expectum, ett erkänt utbildningsföretag, skapas ett för oss skräddarsytt verktyg. Utbildningen ska ge kunskap om vad Höga Kusten som destination har att erbjuda och ge inspel om hur ett gott värdskap kan hjälpa dig och din verksamhet att nå era mål. För att Höga Kusten ska nå sitt mål om att dubbla besöksnäringen och skapa 800 nya jobb behövs dessutom minst 300 nya bäddar. Tillsammans med kommunernas näringslivskontor och näringslivet arbetar vi kontinuerligt med etableringsfrågor så att vi på sikt kan hälsa välkommen till ännu fler besökare och destinationen kan vara en attraktiv partner för större evenemang. Visit Sweden har pekat på tre huvudområden i Norrland som speciellt intressanta ur ett besöksnäringsperspektiv. Åre, Swedish Lapland samt Höga Kusten. För att vår destination ska stå sig väl i konkurrensen med dessa etablerade aktörer behöver vi göra vår varumärkesläxa. Vilka är vi? Hur uppfattas vi? Och vad står vi för? Genom att destinationen kraftsamlar kring ett gemensamt varumärke ökar vi igenkänningen hos våra kunder och stärker resanledningen till Höga Kusten. För att ytterligare stärka varumärket behöver Höga Kusten synas i nya sammanhang för att nå nya målgrupper. Långsiktiga PR-aktiviteter för att öka kännedomen om vår destination varvas med marknadsföring mot utvalda målgrupper. TV-programmet Tareq Taylors nordiska matresa har gett många ringar på vattnet och öppnat nya dörrar för Höga Kusten. Likaså har reklam i TV och på Youtube. Vi vill att många fler ska få upp ögonen för vår destination och i år har vi tagit stora kliv och det ska vi fortsätta att göra. Att av SVT har varit utvald som en potentiell arrangör av Eurovision Song Contest är en oerhörd fjäder i hatten för Höga Kusten. Likaså bidrar rullskids-VM 2017, O-ringen 2018 och många fler evenemang till att sätta strålkastarljuset på Höga Kusten. En gemensam evenemangstrategi ska stärka vår samverkan ytterligare och på så vis locka ännu fler evenemang till Höga Kusten. Mat och dryck blir en allt starkare resanledning och Höga Kusten har mycket att erbjuda i form av rik matkultur, smakrika råvaror och intressanta maträtter. Idag har unika mat och dryckesproducenter och restauranger hittat sin egen prägel på arvet från Höga Kustens kuperade landskap och livsstilen som folket här utvecklat. Höga Kusten ska bli en erkänd och uppskattad smakdestination. Det var i stora drag hur vår vardag ser ut i Höga Kusten destinationsutveckling. Du är alltid välkommen att höra av dig till oss för att veta mer om vad vi gör för Höga Kusten. Vi berättar gärna. Kom ihåg! Tillsammans bygger vi framtiden.